står på toppen av världens största sveriska byggnad och avnjuter Stockholms i särklass vackraste utsikt. Norrut ser vi Stockholms takåsar, gamla stan med storkyrkan, slottet och Stockholms stadshus. Vänder ni er söderut kommer ni bland annat att se Skogskyrkogården som finns med på UNESCOs världsarvslista och multievenemangsarenan Tele2 Arena. När ni kommer ner igen är ni varmt välkomna att besöka kaféet. Eller varför inte köpa med en souvenir hem som minne av er upplevelse här. Vi ber er även att observera de säkerhetsanvisningar som nu visas. Det råder totalt rökförbud under hela färden i Skyview. Brandsläckare och nödtelefon finns i gondolen. Gondolerna är tv-övervakade. Av miljontals människor. Här finns moderna kontorsfastigheter, restauranger, shopping och hotell. Men hjärtat i området är Stockholm Globe Arenas fyra evenemangsarenor, Hovet, ERICSON GLOVE, Annexet och Tele2 Arena. Tillsammans har dessa arenor en totalkapacitet på 70 000 åskådare. Hovet byggdes redan 1955 och var i över 30 år hemmaarena för såväl Tre Kronor som Stockholmsklubbarnas ishockeylag. Idag är Hovet hemmaborg för AIK Hockey och Djurgården Hockey och är tveklöst Sveriges mest meriterade hockeyarena. År 1989 förändrades allt då ERICSON GLOVE färdigställdes. Världens största sveriska byggnad och Stockholms unika landmärke. Idag är den vår nationalarena för ishockey och har gästats av världens största artister och idrottsstjärnor. Varje dag kommer människor från hela världen som vill titta på den mycket speciella arkitekturen och alla sinnrika lösningar. Arenan kan på mycket kort tid förvandlas från ishockeymatch till glittrande galamiddag eller från dressyrbana till rockkonsertscen. Kvällstid är arenan belyst och skiftar färg beroende på evenemang. I direkt anslutning till ERICSON GLOVE byggdes ytterligare en arena, Annexet. Den lilla arenan med de stora möjligheterna är idealisk för konserter, kickoffer, mässor, krogshower och konferenser. Med platser upp till 3500 personer kan Annexet kännas både intimt och storslaget. När Tele2 Arena invigdes 2013 adderades en storslagen multiarena till området. Arenan har ett skjutbart tak och uppfyller UEFAs krav för internationell fotboll. Som hemmaarena för Djurgården fotboll och Hammarby fotboll är den en av Sveriges mest besökta fotbollsarenor. Med plats för 30 000 åskådare vid sportevenemang och 45 000 vid musikevenemang erbjuder Tele2 Arena i stort sett obegränsade möjligheter för upplevelser året runt. Våra fyra arenor, ERICSON GLOVE, Hovet, Annexet och Tele2 Arena besöks årligen av 2 miljoner människor. Vi har genomfört 20 VM och EM-tävlingar. På ett år serverar vi cirka 180 000 varmkorvar och 15 000 hamburgare. ERICSON GLOVEs volym är 605 000 kubikmeter. Om man skulle fylla hela arenan med vatten från en vanlig handfatskran skulle det ta 40 år. Ты все ваши.
Skyview invigdes år 2010. För att möjliggöra bygget förstärktes takkonstruktionen i ERICSON GLOVE med 42 ton stål. Därefter monterades ytterligare 70 ton räls på arenans utsida. För att montera den välvda rälsen anlitades både liftbyggare, helikopterpiloter och klättrande personal med vana från extrema projekt. I stort sett alla delar, från glasen i gondolerna till den kraftiga stödkonstruktionen, är specialritade för Skyview och det finns ingen liknande anläggning någonstans i världen. Nu är det dags att fortsätta er upplevelse. Till höger finner ni utgången som tar er till gondolerna. Varmt välkomna upp i Skyview.